Och välkommen, Helena. Tack så hemskt mycket. Det här är det pyssel på gång. Ja, det är ändå nationaldag, så då ska man ju liksom festa till det. Det är ju ändå liksom en, ja, Sveriges dag, så då är ju födelsedags... Har du några färger att föreslå? Jag tycker ändå vi kör på gult och blått, eller vad tycker du? Ja, bra förslag. Du hade en bra beskrivning av din outfit också. Det jag kände att jag har liksom korsat Sveriges flagga och Snövit. Det blev liksom ett rött band i håret och så är det klart. Varför inte? Mm. Och du har redan också förberett några pyssel som vi kan stå här och hjälpa till med. För att det är inte för sent om man inte har tänkt på det här innan. Nej, för det, jag tänkte just tipsa om saker som går jättefort. För att det är lite svårt att fixa någonting stort idag. Utan vi gör någonting som är väldigt enkelt. Men ändå blir gult och blått och väldigt festligt. Och maränger och kakor och ballonger, det är ju festligt. Ja, är och lite att roligt att pyssla med barnen också. Ja, ursäkta, exakt. Men det är mitt pyssel. Du har fått maräng... stationen. Sa du? Jag. Absolut. Det är bara för att de där är godare. Det vet jag inte, men det var så det var sagt. Ja. Jag vill inte bryta. Okej. Och det här har vi då en köpemaräng. Ja, köpemaräng, köpekakor. Och det krävs inte mycket, utan det är liksom bara att måla på med sån hushållsfärg. Och det är ju toppen med hushållsfärg, för det kan du ju liksom mixa och göra allt möjligt med. Jag har en frosting här, som är ju liksom då florsocker och vatten och så en liten dutt hushållsfärg. Så är det liksom möjligtvis. Och det kan man ju också göra med vatten. Vår pensionerade redaktör här uppe i kontrollrummet kommer ihåg att äta karamellfärg en gång i tiden. Ja. Men det är samma sak. Aha, jag har precis lärt mig att jag inte får säga karamellfärg. Och det är väl för att man inte bara ska använda det till det söta bordet, utan även till allt möjligt, skulle jag gissa. Okay. Så där är det liksom bara att hålla på. Och sen så finns det ju mer saker man kan göra för att dekorera rummet. Det här är ju kanske då gott i bordet. Och så finns det ju liksom möjligheter då att pynta upp ett dukat bord eller hänga upp på väggar eller rum och så vidare. Och en sak som jag tycker väldigt mycket om, det är ju såna girlanger. Girlanger är alltid bra oavsett vad man gör. Och det här är ju vanliga hedliga A4-papper som viks och limmas ihop och blir... då, en dekoration att ha i rummet. Det blir väldigt kan festligt. Du visa? Eller, ja, det jag tänkte det. Det är att du tar ett A4-papper och viker ungefär 2 centimeter bredd hela vägen fram till änden. Jag gör en... Oj, du kör liksom en... Ja, men jag tänkte att vi behövde grönt. Någonting mer också här. Du mixar lite, det är bra. En liten... konstnärlig maräng här, helt enkelt. Jag brukar kalla det för pojkbandseffekten. Liksom att var och en för sig kanske inte är supersnygg, men mängden tillsammans blir jättebra. Så att liksom varje bandmedlem kanske är... Ja, men det är lite effektfullt där. Mycket snyggt. Man kan också... Men det gäller ju riktiga rockband, är det så? Ja. Att summan är liksom större exakt. Och det är lite varje enskild. Men pojkband, då är det en massa söta enskilda beståndsdelar som inte kan spela. Jag ville bara förtydliga. Ja, mycket bra. Ja. När man har kört hela vägen här så kommer man till, det blir som en lång veckad pinne. Den behöver bli lite liksom, ja, tillfixad. Det här går ganska raskt att göra. Det krävs inte någon större liksom, ansträngning. Och så jättebra om man har linjal eller fallsben eller någonting som liksom trycker ihop den så den får lite styrsel. Du delar du pappret på hälften? Nej, det är ett helt papper. Så att man får en ordentlig sådan. Viker på mitten. Och sen kan man ha lim, vanligt lim. Eller om man vill att det ska gå fort så är det ju limpistol. Det är väldigt roligt med limpistoler. Ja. Ja, man kan. Det är liksom James Bond. Ja, eller hur? I pysselvärlden. Akta så att du limmar ihop truten på dig. Ja. Och sen så, ja. Om du sätter ihop den där, för du kanske är färdig med ditt månader. Nu kan det bli så att det kommer lite karamell, eftersom jag aldrig kan göra någonting. Pojkbandseffekten återigen, liksom, det är helt okej. Okay. Mm. Och jag kör en här. Vad ska vi göra med ballongerna? Det ska vi göra en väldigt enkel... man kan göra det som en båge eller kanske kan man göra som en, liksom en rad och dekorera. Så du bara trycker ihop där och så kommer jag med den här. Hur gammal kan man vara för att hålla på med limpistol, tycker du? Ja, jag vet att de använder det på förskolan. Det finns faktiskt olika typer av både limpistol och lim. Det finns lågtempererade som faktiskt kan ha på ballonger så det inte smäller. Så att, kolla vilken typ av lim du har. Så liksom man kan limma ihop ballonger alltså? Ja, det finns lågtempererade limpistoler som gör att du kan faktiskt. Så det är nog mera vilken typ av lim du har. Men barn kan använda det. Men nu satt du alltså, bara så man påminner sig om vilken ordning här så man får den där snygga solfil. Liksom. Och du sätter liksom då upp och ner, upp och ner, upp och ner på varann. Så. Då limmar vi en gång till här, för att det var så roligt med pistolen.
Fröken, jag har tröttnat. Du har tröttnat. Vill du blåsa en ballong då? Ja, det vill jag göra. Vilken färg? Ja, det får välja själv. Det vi ska göra är att om du blåser upp en där... Det blir så trovärdigt på något sätt. Ja, men så där var jag i skolan, tror jag. Tröttnade. Och det som är det bästa med den här ballongbågen är att det bara behövs ballonger och fiskelina. Det här fiskelina är ju liksom ett fantastiskt material för att det är så otroligt starkt. Och så när du knyter, då är det också, det krävs bara en knut för att det sitter som berget. Jag måste, får jag kika lite här? Ja. För att jag har aldrig fattat hur man, liksom, vad är principen då? Men vet du vad, ska jag ta och gå igenom den? Ja, det tycker jag. Ja. Så här har jag knutit, det man börjar med att knyta ihop två ballonger. Och om du försöker få en sån lång, ja, så kan man också göra. Man har försöker få två så att de är så långa som möjligt, ja. För att det är grejen att du ska knyta ihop dem. Det låter jättemycket om de här, tror jag. Så du har två. Du kan också göra tre och tre, men två och två går ju lite snabbare. Så har du fäst en knutit en knut, väldigt enkel, i en ände så. Och sen tar du bara den andra och virar ett varv runt. Och då hade du knutit ihop dem först? Ja. Ja, och så drar man bara ner ballongerna som man har precis har fäst. Det är ju som ett under. Som det heter, förberett lite här så att jag har ett par till. Virar runt. Virar runt och bara drar ner. Ja. Och sen kan du fortsätta hur långt som helst. När fiskelinan tar slut så är det bara att skarva och fylla på med nästa. Här har jag gjort en stor och sen en till för att få den form jag vill. För att du kör inte hela, liksom, binder inte ihop. Nej, men om du vill ha en båge, då gör en superduper lång och sen böjer till. Så att det är liksom vad roligt! Det här måste vi göra någon gång. Superenkelt, och det är precis det jag önskar. Man får inte ihop den här knuten bara. Nej. Varför för korta korvar där på änden?